Det är så att hela årskursen ska rita ett Nobelmuseum som kandidatexamensprojekt. Och gruppen som jag är med i, som är med på KTH på insidan, vi samarbetade förra höstterminen. Och därför söker vi tillsammans. Vi har en lite mer teoretisk ingångspunkt på hur man jobbar med arkitektur. Och jag tror att det kan vara intressant att få reda på mer om hur det kan funka. Vi vet inte så mycket. Vi vet bara att vi ska rita ett Nobelmuseum. Vi vet inte riktigt var. Och vi vet inte riktigt exakt vad det ska innehålla sådär. Men vi ska få reda på mer information under terminens gång av våra handledare och av Nobelmuseum själva. Det är alltid en utmaning att få ett nytt roligt projekt, och jag tror att Nobelmuseum kommer bli ett riktigt fantastiskt kul projekt att hålla på med, som kommer sluka en massa tid på ett bra sätt.